så dyrt. Jag vågar inte. Okej. Ja, vänta. Jag får bara göra det. Så, nej. Det var så mycket. Får jag testa? Du säljer det. Ja. Du andas inte. Så här gör man. Jag vill testa. Det är så här. Men du håller för, vänta. Du ska svälja det, Lina. Så, nu då? Ja, jo lite. Jag får testa. Jag först. Jag får säga det där. Säga vad? Jag säger. Jag måste liksom... Har du kastat på mig? Bytte fötterna. Vad läskigt. Jag kastar på mig. Fortsätt. Jag kan inte. Jag vill också igen. Gör man det? Köp en till sen. Du gör det. Ja. Vad roligt. Man drar bara... Nej. Jo, det fungerar. Man måste dra in det i ner i halsen. Mycket nu, det är jättemycket. Tryck lite. Jag bara tar en till. Sådär. Nej, du får se det en gång. Jag vill ut. Jag kan inte. Ah, nej då. Jävlar vad jag låter. Och jag kan inte prata, det finns inget kvar. Men Julia var ju fan roligast. Inte det funkar. Nej, det gick inte. Hon lite, jag gjorde det. Tom, jättemycket. Vad ska jag säga? Säg någon mening jag ska säga. Men ta in mycket som låter roligt. Det låter nästan normalt. Mycket mer? Inte göra det inte. Ja. Nu måste det fungera. Nej, det funkar mindre. Jo, det fungerar lite. Vänta, jag får bara göra det. Vänta inte så mycket innan du pratar. Säg något direkt. Ja, men man låter som en snubb. Det där var verkligen 70 kronor. Vänta nu, hur gör man? Så. Säg, prata direkt sen också, utan vänta inte. Vänta. Så, nej. Nej, så nu. Du är still, det var ju på läpparna. Ja, men det är jag med. Ja, det är jag också. Vad äckligt. Jag säger bara, väl spenderade 70 kronor. Bara testa igen. Jag köper hos mig. Köp en sen. Håll den. Håll den. Vad ska jag säga? Säg något. Ja. Nej, du ser ingenting. Fan. Det känner du när du går in i munnen, ja. Ja, men det känner man det, eller? Ja. Känner ingenting. Gör så. Du kanske missar hålet. Du borde hålla en station. Det är så mycket tack. Oj, hjälp. Oj, vi fick en bära sig klumpa. Jag vet inte så mycket helium kvar. Men vi köper en till. Ja. Vilka elprogram? Vi måste gå och köpa fiskar. Jätteroligt. Det ska